Äntligen! Min alldeles egna t-shirt! På fandai.se! Oh, hej Miss Antitron. Antitron, hon heter Antitron. Det där är min lärare. Och ni kanske tänker då, oj Tommy, vilken snäll lärare du verkar ha. Men hon är inte snäll, för kolla, I will not annoy Miss Antitron. Jag har fått kvarsittning. Jag har fått kvarsittning, mina vänner, det här är inte bra. Okej, okay, så jag lovar Antitron, jag lovar att inte vara elak någon mer. Okej, okay? Så hon är robot. Hon är robot, mina vänner, och hon har gett mig kvarsittning. Kan jag ta mig ut härifrån? Ah, vi måste ta oss ut härifrån. Jag vill inte vara kvar här inne. Jag vill inte ha kvarsittning. Oh, vänta, vad händer om vi drar i brandlarmet? Oh, oh my god! Skojar du med mina vänner? Kolla in det där! Miss Antitron, hon är robot. När brandlarmet drogs igång så kom vatten på sig. Hon blev värsta elektrifierad. Oh my god! Hon kommer hata oss. Oh my god, oh my god. Okej. Vi ska se här nu. Nu ska vi lugna ner oss lite grann. Det känns som att hela skolan vart nedsläckt. Okej. Okay. Och jag tycker jag hör någon. Oh my god, nej. Nej. Nej, det här är inte sant. Jag vill inte bli så vad du är väldigt elak med Antitron. Sätta! Okej. All right. Okej, okay, låt oss se. Jag fattar inte riktigt vad vi ska göra. Vi ska ju fly från det här stället. Från den här elaka läraren. Mamma mia, du är överallt verkligen. Du skulle kunna gå åt andra hållet. Jag såg faktiskt att det låg en god macka där borta. Du kanske är hungrig och vill ha den. Just det, jag har alltid dugg panik. Absolut, du börjar knappa in på mig. Ska vi vänta eller höger eller rakt fram? Ja, vi går rakt fram. Du är inte nära mig, absolut. Vänta, pil! Jag ser pil hitåt! Det betyder att det måste vara rätt håll. Okej, du är där och inne. Vi ska hoppa in i ventilationssystemet där. 1, 2, 3. Boop! Ha! Det kan inte ta mig. Lelele. Wow, what? Hon bara försvann. Hon försvann på riktigt. Okej, strunt samma. Vi måste ta oss bort här från den här skolan. Det här funkar inte längre. Jag vill inte vara kvar på den här skolan. Det är listvalet här. Boom, okej. Vi måste parkoura ut genom ventilationssystemet. Okej. Oh! Åh nej, brutalt. Okej, det där skulle vi inte heller ha gjort. Åh, man ser faktiskt. Såg ni det? Man ser på dem att de är böjda. Den här kommer också ramla ner. Du är för snabb. Åh nej, okej. Vassa tänder är aldrig kul. Men vassa spikar är inte heller kul för den delen. Okej. Det här är lugnt. Okej. Inga mer vassa spikar för min del. Jag drar åt det här hållet nu. Den stora frågan är också. Varför har vi en robotlärare från första början för? Inte det lite konstigt? Varför skulle vi vilja ha en robotlärare? Åh nej, okej. Vi är just nu inne i vad jag tror är idrottshallen. Yes. Ah! Okej, all right, vänta nu. Okej, kan vi kasta bort basketbollen? Vi måste försöka lura den på något vis. Yes, du är väldigt seg, va? Nej, du är inte seg, du är snabb som en liten lärka. Jag vet dock inte om lärkor är snabba. Jag måste kolla upp det efter den här videon. Det var inte tid att prata om det, Tommy. Fort, hit oss. Jag ser hennes tänder. Vänta, vi ska in här. Är vi säkerhet då? Yes, nej, vänta, säkerhet. Jag trodde jag var det. Wow, varför skriker ni så mycket, mina vänner? Ni kan ta det med. Nej, en ballong. Är det bara jag som ser ballongen där framme, eller? Nej, ni ser den också. Okej, jag tar väl den då. Vänta, vi kan inte ta. Ballong? Är inte det Pennywise? Bra, det är ju väldigt trevligt att man kan hoppa på dem där. Det gör inte mig någonting. Det är bara tur och bra tur. Okej, vi gör så här. Okej, kan vi komma överens om det här nu? Vänta, beware. Okej, akta dig för ankan. Vilken anka? Okej, vad är det för anka? Jag tror vi ska hoppa ner här. Men kan vi komma överens om en sak? Ni hjälper mig. Ni håller utkik efter alla ondingar och nu är elaka tanter och elaka lärare. Så springer jag. Låter det som en bra deal eller? Nej, så kan vi hoppa ner. Boom. Ha! Och då ankar. Det finns inga läskiga ankor här. Sist jag såg ingen anka, det var faktiskt en. Det var i Minecraft, mina vänner. Jag vet inte vart jag ska springa. Du kan springa runt där. Nej. Du kan inte ta mig, för du är en anka. Tralalalala. Okej, vi springer hitåt. Just det, vart ska vi nu någonstans? Det är en fråga. Jag gillar inte de där tänderna. Den här vinkeln är inte riktigt härlig, tycker jag. Om jag säger det själv. Åh nej, jag kommer närmare mig. Vänta, vart ska jag? Jag vet inte vart jag ska, hörni. Jag hittade utgången. Det var så det var. Boom, ut. Woohoo. Just det känns alltid lika bra när vi kan. Vänta nu, varför hörde jag någon som drog en kniv? Vänta nu. Jag vet varför. Ser ni de här spikelikarna här uppe? Just. Okej. Nu drar vi! Fort! Yes. Okej, nu drar vi fort!
Nice! Enkelt som en plätt. Okej. Okay. Oh, nej. Okej, okay, så alltså, alla de här spelen. Varför ska de vara så himla... Okej, okay, vad står det här först och främst? Det står, fly härifrån. De ljög för oss. Okej, okay. Varför ska alla de här spelen vara så otroligt läskiga för... vänta nu. Ska vi in här eller ska vi... Okej, okay, vi ska uppåt. Åh nej, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Vi drar väl uppåt då. Här. Boom, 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 bam. Nice. Oh, just det, vi är fortfarande på skolan, mina vänner. Här står att vi ska ha... Vi ska ha bild. Nej, vad läskigt. What? Är det bara jag som tycker den här är läskigt nu, eller? Avoid them. Okej, okay, vi ska akta oss för... Men vad ska vi akta oss för? Okej. Okay. Vi ska akta oss för de här dockorna. Ursäkta mig, ni får jättegärna stå där och hålla på med eran grej. Det där är vad jag kallar en onödigt skrik. Kan man inte bara hoppa upp här och... Okej, okay, det var enkelt faktiskt. All right, vart kommer du? Det här verkar vara köket till skolan. Åh, vi kan fly ut härifrån! Yes, vi är ute i det fria, trodde jag, men då var vi faktiskt inte. Vem har installerat en laserpropeller i skolan? Åh! Var det där? Ah, det kommer Anikron igen! Åh, nej! Oh, eller vänta, vi kanske inte ska ramla ner från taket där. Eller ska vi det? Jag vet faktiskt inte. Jag tror vi ska försöka ta oss vidare. Det är det vi ska göra, mina vänner. Vi börjar här igen. Så vi kanske bara ska hoppa här. Boom, boom. Oh! Nej, vad coolt. Okej, okay, då finns det två olika vägar man kan gå typ. Eller? Jo, där är det. Eller var det härifrån kom? Jag minns inte nu. Nej, där är nytt. Cafeteria står här. Yes, yes. Okej, okay, då drar vi in här. Jag hoppas verkligen inte. Det finns något... nej, vad är det där för någonting? Är det där en robotkock? Åh, nej, vänta. När du går där så går jag här. Ah! Han lurar mig. Jag ska vara helt ärlig med det. Alltså, jag gillar faktiskt inte riktigt de här sekvenserna. När man blir liksom jagad av saker. Och så måste man försöka hitta ut från ställen. Jag gillar inte riktigt sådana sekvenser i spelen. Om jag ska vara helt ärlig med er. Men, nu spelar vi där. Och då måste vi göra det bästa av situationen. Oh, yeah! Boom! Haha! Yes, vi klarade det. Eller gjorde vi det? Det känns som att vi bara springer runt och svimma står här. Nej, det står inte svimma. Vad snackar jag om? Det står simma. Vi ska inte svimma här. Det hade varit lite dumt. Ooh, okej. Okay, vi ska ner här. Det känns ju som att vi borde vara säkra nere i vattnet. För kom ihåg det. De här robotmänniskorna, eller vad de nu är, de tål inte vatten. Så det betyder att om de skulle vara här nere skulle de bli elektrifierade. Och det är inte en bra sak för dem. Så vi borde vara väldigt, väldigt säkra här nere. Ska vi, yes, vi ska upp, vi ska upp. All right, då tar vi och drar ut från poolen, tänker jag. Och, japp, japp, jag vill hem. Get back to, oh, vi ska till bussen nu. Nej, vad bra, okej, okay, jag ska bara hoppa den här. En, två, ah, wow, där är du igen. Okej, okay, sluta, wow, där är du igen. Vad gör alla ni här, ni ska vara inne. Åh, oh, här är bussen, här är bussen, här är bussen. Jag vet inte vad jag ska göra nu, det är folk överallt. Okej, okay, vi ska nog ta en annan väg, mina vänner, vi ska nog inte till bussen. De där ser en aning arg ut, om jag säger det själv. Och det är väldigt arg ut. Okej, kan vi göra så här, oh, vi kanske kan lura upp dem här. Och sen hoppa ner, ha, kolla. What, de kunde springa igenom väggen där. Skojar du med mig? Men det här är kanske bra. Kan jag hoppa in här? Nej, det kan jag inte göra. Okej, vi går in här då. In i bussen. Kör iväg med bussen. Fort, den finns på struttar. Oh my god. Bye bye. Vi ses sen. Fort iväg med bussen. Vi kan inte vara kvar här. Ja, vi åker. Vi åker härifrån. Ja, ut i friheten. Det här är min bästa dag i hela mitt liv.